välkomna till en video på min YouTube-kanal. Jag heter Mia och är ny på YouTube. Idag ska jag betygsätta mina fidget toys 1-10. Vi börjar med den här hemmagjorda stressbollen. Det är majsstärkelse och vatten i. Jag använder inte några speciella mått. Jag bara kände tills jag tyckte det var skönt. Men varför vet jag inte riktigt. Man tröttnar på den ganska lätt. Så därför får den en 4 av mig. Jag kan gå till den här. Det här är också en hemmagjord stressboll fast det är med vatten i och det är en vanlig ballong. Den får nog också 4 för att den är också ganska lätt att man tröttnar på. Ja. Det här är en fidget spinner. Den ger jag nog 5. Den är inte så rolig längre tycker jag inte. Den här var ju populär för några år sedan och då hade jag ju de här. Så nu har jag tröttnat lite på dem. Eller ja, på den. Det här är en Rubiks kub. Fast med 4 rutor och man ska försöka sätta en sån här färg på en sån här skiva. Och jag lyckats sätta ja, de två. Fast man ska sätta hela kuben här. Det är det typ går ut på. Men den får nog också 5. Sen har vi ett par magnetringar här. Och så funkar. Så. Det här är ett par magnetringar. Och de ger jag nog också 5. Jag har inte riktigt lärt mig hur man gör trixen. Eller om det bara är så här man gör. Men jag ger dem i alla fall 5. För jag har inte riktigt lärt mig hur man gör. Så jag tycker inte de är så roliga än. Det här är en äppelsquishy. Den är ganska mjuk. Och det har vi också populärt för några år sedan. Men den har jag faktiskt tröttnat på också. Men just den här tycker jag är ganska skön. Den är ganska mjuk och den går upp ganska långsamt. Den får nog 6. Över till den här stressbollen och den har jag inte gjort själv. Den är rosa, glittrig och rosa. Den får nog 8. Det här är likadan fast med nät. Och den får nog 5. Den är inte lika skön, men den ser lite coolare ut med nätet. Så därför har jag valt att ha kvar nätet på den. Här har jag en sån här, jag vet inte riktigt vad den heter, men det är som runda cirklar här i. Som ni kanske ser där. Och så ska man trycka på den här knappen så flyger de här runda sakerna runt. Och så ska man försöka sätta dem på den där piggen som jag har lyckats göra nu. På de två. Så ska man försöka fylla dem med alla ballonger som ligger här på dem. Den får nog kanske 4. Jag håller på med den ganska mycket precis när jag köpte den. Så den är inte så rolig längre. Tycker jag faktiskt inte. Men över till den här poppiten. Det är en sjöjungfrufena och den är lila. Man trycker på den så här. Den får nog 9 för den hade kunnat vara lite skönare. Det här är en likadan poppit fast
formad och grav. Och den kan man göra samma sak med. Man kan trycka på den så. Och sen kan man också... Jag flyttar lite här. Lägga den här. Så har jag ju en liten glaskula här. Men man behöver inte ha en glaskula. Men då gör jag så här och så kastar jag upp den. Och den hamnade då där. Ni behöver inte hålla koll. Så kan man lägga ner den så. Och sen så kan man säga ett nummer. Jag kan säga ungefär kanske 10. Och så trycker man ner de här kulorna. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Och så ska man då försöka hitta kulan. Men jag var inte direkt så nära. Men det var allt för denna videon. Glöm inte att tumma upp och prenumerera. Så missar ni ingenting. Ha en jättefin dag. Hej då!